ligger hon i vattnet. Det är utsålda turnéer, det är hitkavalkader och ikväll kör hon allsångscenen i din. Ge er största applåd till fantastiska Miss Li! Jag fick en hammare, jag fick en spik. Jag fick en ganska bra start där i början av mitt liv. Jag fick en stadig grund, en hel låda full med verktyg så jag kunde bygga något stabilt. Och mitt liv var bra, det var socialt. För det är så lätt när det funkar som det ska. Men sen så hände något, det tog bara stopp. Och det var som jag fick en kortslutning att ta. Och det fattas nog en skruv någonstans i mitt huvud. Den som gör att munnen inte pratar först och tänker sen. För jag vet inte hur många gånger jag har lovat att hålla låg profil, men sen så händer det igen. Tycker man går och kontrollerar, säger massa saker och filtrerar, men jag hinner inte reflektera. Stannar och bara reflektera, tänker först, drapa sen. Jag har bara inte lärt mig än. Har massa saker i min verktygslåda, men jag har nog bara inte riktigt den förmåga. Men det fattas en skruv någonstans i mitt huvud. Den som gör att munnen inte pratar först och tänker sen. För jag vet inte hur någon gång jag har lovat att hålla långt fin. Men sen så händer det igen. Du bara går och kontrollerar, säger massa saker och funderar, men jag hinner inte editera. Stanna upp och bara reflektera, tänka först, prata sen. Jag har bara inte lärt mig än. Men jag har nog bara inte riktigt den förmåga. Kanske jag borde gå till någon specialist. För det måste vara något vis, någon typ av pris. Men jag hinner inte editera. Stanna upp och bara reflektera. Tänka först, prata sen. Jag har bara inte. Har skrikits och suktats efter ute på dansbanorna ända sedan Dackefejden, skulle jag säga. Det är arenaturnéer och han har spelat land och rike runt och fansen blir så galna när han sjunger med sin djupa stämma. Ge en stor applåd till Christer Sjögren! Jesus hjärta bor. Han var öppna där det bor.
Det är sommar. Ja, det är ju det, ja. Fortfarande. Ja. Du, Christer, du har gjort så otroligt mycket. Du har gjort arenaturnéer och det är julshower och det är dansband. Ja. Och vad har du kvar? Har du några drömmar kvar att göra? Det som du säger, jag har ju gjort väldigt mycket. Och du har varit med mig en del. Ja. Julturnéer och allt möjligt. Alltså, som vi har turnerat. Ja, det har vi faktiskt gjort. Ja. Ja. Och så att, nej men... men nu har vi slutat med Vikingarna och... Och därför så har jag ett nytt band, jättebra, under ledning av Peter Björnestrand. Och också en duktig sångerska som heter Anna Werner. Vi kallar den The Best of Christer Sjögren, Amazing Grace. Det är en turné vi gör i höst. Oj, fantastiskt. Ja, ett konserthus och sådär. Ja. Ja. Och nu ska vi få ännu mer musik av dig, så du får ta plats här uppe. Ja, tack. Ja. Vi ska nämligen få höra Sveriges djupaste stämma, Christer Sjögren, framföra... Blue Bayou. I feel so bad, I got a worried mind. I'm so lonesome all the time. Since I left my baby behind on Blue Bayou. Saving nickels, saving dimes, work until the sun don't shine. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back some. Happier times on Blue Bayou.
musikanter i bandet. Och vilka är de då? Jo, här har vi tjejen som behärskar lika många instrument som Charlotte Perrelli har hus på percussion. Stella Tors Berefelt. Här har vi killen som hanterar 149 tangenter på keyboard, Fabian Balago. Här har vi killen som bossar över taktpinnen på trummor, Morgan Höglund. Killen här som har fyra strängar och en underbar stämma. På bas och sång, Per Björling. Varför nöja sig med ett instrument om man kan spela tre? Här har vi tjejer som spelar både gitarr, fiol och sjunger. Sara Niklasson. Killen med raggningsinstrumentet nummer ett, banjo. Ja, sen spelar han gitarr också, men det funkar inte lika bra på tjejerna. Utan Britta Bergström på sång. Tjejen i draget och peten och i rösten, Agnes Gran. Och killen som man vill hålla i hårt när det blåser, på träblås, Jonas Wall. Sist men inte minst, herregud, herregud, mannen, myten, ikonen, han som har gjort det här i 9 år nu, på dragspel, keyboard och sång, vår otroliga kapellmästare Stefan. Thank you.
så står det flera artister som bara längtar efter att få komma upp på scenen. I år, förstår ni, så fyller Lisa Ekdahls ikoniska hit Vem vet 30 år. Och det tänkte vi fira här på Allsången. Och nu blir det lite krångligt. Lika krångligt som politik faktiskt. Så nu måste ni lyssna allihopa, ni där hemma och du också. Du lyssnar nu? Absolut. Bra. Så här är det, förstår du. Det här, vi ska fira detta 30-årsjubileum med hjälp av en ung ny artist på den svenska topphimlen, Angie. Så här är det. Angie hörde Lisa Ekdahls Vem vet och tyckte så mycket om den att hon bestämde sig för att göra en cover. Den cover fick Lisa Ekdahl i sin tur höra och bestämde sig för att hon gillade den så mycket så att hon ville vara med på Angies cover. Hänger du med här? Absolut, absolut. Jättebra. Och det här, förstår ni, är världspremiär. Första gången som tjejerna sjunger den ikoniska låten tillsammans. Ge en stor applåd till Angie och Lisa Ekdahl med Vem vet. Svenska så har folk sagt att jag påminner om Lisa Ekdahl och det var helt magiskt och då tänkte jag, jag har ju vuxit upp med Vem vet och så råkar Vem vet fylla 30 år och så jag, det var bara liksom självklart. Timing skulle jag säga. Och du då Lisa, det måste ju vara så många som ändå har tolkat den här låten eftersom det blev en sån otroligt stor hit. Vad var det som gjorde att du just föll för Anjes version? Men jag tycker att Vem vet är lite svårtolkad, men jag tycker att Anje verkligen har knäckt det här. För att det finns kvar någonting av låten Känna, men det är också väldigt mycket Anje, så jag älskar hennes version väldigt mycket. Och gissar lyckligt att någon vill ta fanan. Stafetten. Den tar jag gärna. Ja, men så fint. Och nu ska vi sjunga allsång tillsammans. Anna. Vad har ni valt? Det gåtfulla folket. Åh, vad fint. Med text av Beppe Wolgers. Barn är ett folk och de bor i ett främmande land.
Detta land är ett regn och en pöl. Över den pölen går pojkarnas båtar ibland. Och den glider så fint utan kör. Där går en flicka som samlar på stenar. Hon har en miljon. Kungen av trä sitter stilla bland grenar i träkungens tron. Där går en pojke som skrattar och snär. Och där går en flicka som gjorde en ö av 13 kuddar. Där går en pojke och allting blir glas som han snuddar. Alla är barn och de tillhör det gåtfulla folket. Barn är ett folk och de bor i ett främmande land. Detta land är en äng och en vind. Där vinner kanske en pojke en midsommar kant. Och var bort i en fängande grind. Där går en flicka som sjunger dem bort att den läger de två. Där vid ett lag står en pojke och klottrar att för en artist som jag skulle säga han har hållit på ganska länge, men nej det ska inte vara musik här. This thing right here is letting all the ladies know what guys talk about. Check it out. That dress is scandalous. And you know another fella can hang your lips. She's shaking that thing like a hula itch. She was living la vida loca. She has arms like a truck. Thighs like what? All night long. Låtar från millennieskiftet i det här programmet. Ja, vi vill tillbaka till tiden när couscous-salladen kändes ny och fräsch. Och vi gick runt och oroade oss för den här millenniebuggen. Varför vill ni det? Saknar inte du också gulliga killar som sjunger gulliga sånger? 1999, då fanns det någon för alla. En cute boy med perfekt mittbena. En tuffing i leopardhatt. En svärmorsdröm med
helt fel. Och en lång. But my love is all I have to give. Alltså. Ja, men girlbandsen, Pernilla, ja. Där snackar vi. Det fanns ju de som saknade både utstrålning och ögonbryn. Men oj vad de kunde få ner vilopulsen. Ja, fast vilopuls, det är lite för långsamt för oss här på allsången. A few questions that I need to know. How you could ever hurt me so. I need to know what I've done wrong. How long it's been going on. Det blev väldigt långsamt här skulle jag säga. Giving off attention. Did I not give off affection? Not only will your answers keep saying, but I know never to make the same. Förlåt, vi måste verkligen bryta. Det här är för långsamt. Snälla, har ni något mer upptempo så vi kan köra som en allsång? Alltså gärna på svenska. Det har vi faktiskt. Och från den här tiden såklart. Linn, målar du upp ett scenario här, är du gullig? Dröm er tillbaka till när ni har precis slagit rekord i Snake på er 32-tia. Ni har pressat på era könshårslåga jeans. Och så ska ni få hångla upp Micke i 9C. Åh, det där minns man ju som det var igår. Ja, men då kör vi en allsång. Vilken har ni valt då? Det blir Jeje, wow wow. Åh! Ba, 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 ba. Sak att ja, få förslag. Ja. Vad kommer vi få höra då? Vi får väl se. Den som stannar får se kan man säga. Och det ska ni göra allihopa med en verkelse. Ja. Okej, men det blir lite hit så blir det någon övning. Bara sista, sista spåret på alla album som ingen någonsin har hört. Och ska vara lite svår. Du, din turné heter Om vi stannar upp och drömmer lite grann. Ja. Vilket långt namn.
Den blev jättelång. Ja. Det var dumt också. Men vad drömmer du om då? Nej men alltså jag bara drömde så himla mycket. Jag tyckte att jag drömde så mycket om att få komma ut och träffa min publik och bara få vara där och då tillsammans med dem. Vilket är det bästa som finns. Ja.